Farmen Maxines hårda kritik mot TV4, S-regler, rasar mot produktionen, jättechockad. Maxine Lindin chockad av tvist i Farmens ting, skickad tillbaka till torpet. Kritiserar TV4 för fokus på intriger och för många deltagare kvar i spelet, jättechockad och missnöjd. I en dramatisk vändning under Farmens senaste ting tvingas tre deltagare, däribland Maxine Lindin, lämna Farmen för torpet istället för att åka hem. I en intervju med Hänt uttrycker Maxine starkt missnöje mot produktionens beslut och säsongens märkliga regeländringar. Maxine Lindins missnöje med årets Farmen-säsong, jättechockad och missnöjd. Efter att precis ha spenderat en vecka på torpet med Cornelia Nordensson behöver nu Maxine ta sitt pick och pack och åka tillbaka. Väl på torpet riskerar man att lämna denna gång, vilket Maxine inte alls var nöjd över. När vi väl fick reda på det här så blev ju jag jättechockad och missnöjd. Jag hade en jättejobbig vecka där med Cornelia så jag kände bara, åh nej, inte tillbaka till det där torpet, jag är klar där, säger Maxine till Hänt. Maxine tycker att produktionen denna säsong har gett för mycket uppmärksamhet åt alla intriger och akter och för lite åt allt arbete som utförs. Det hon också reagerar på är antalet deltagare som fortfarande är kvar i programmet trots den korta tid som är kvar. Reglerna den här säsongen har ju varit jättemärkliga gentemot tidigare säsonger, jag tycker helt ärligt att denna säsong är en av de sämre, säger Maxine. Maxines kritik mot produktionen, saker mörkas i TV. Maxine väljer också att rikta kritik mot produktionen för hur man har valt att klippa programmet. Enligt Maxine visas inte båda sidor av de intriger och akter som uppstår i programmet. Jag har sagt i synk så många gånger att det är den andra gruppen som fryser ut andra. De pratar inte med mig nu, de kollar inte på mig, de går iväg i grupperingar hela tiden vilket de inte tar med i programmet. Det är jättetråkigt för exakt samma sak hände Levin.